Välkomna till ett seminarium i serien Kulturarv i skolan. Där vi har två gäster idag ifrån Pedagog Växjö. Jag tänker ni ska få presentera er själva, så jag lämnar över ordet till er bums. Ja, ja. Tack så hemskt mycket för att vi får komma hit idag och prata för er. Jag heter Anna Fritzén. Och jag heter Agneta Myrestam. Och vi har båda två en journalistisk bakgrund och är anställda på utbildningsförvaltningen i Växjö kommun som verksamhetsutvecklare. Och jag är också lärare, mellanstadielärare i grunden, så jag har liksom två ben. Ja, det har ju alla förstås, men, ja. Men så är det. Vad vi jobbar med är en inspirationssajt som heter Pedagog Växjö med adressen pedagog.vaxjo.se. Den är helt öppen för alla, så det går jättefint att gå in där och kika. Det som är vårt slagord kan man säga, det är det här dela, lär och utveckla. Så det är precis det handlar om. Vi tror att man kan lära sig mycket genom att dela med varandra och utvecklas i sitt arbete och som människa också för den delen. Om man scrollar allra längst ner på vår första sida som vi ska titta närmare på sen, så ser man den här lilla texten i sidfoten som jag har klippt in här. Och jag läser den högt för det är ganska litet. Detta är Pedagog Växjö. Pedagog Växjö är en sajt för oss och av oss som jobbar i någon av Växjö kommuns kommunala eller fristående verksamheter för barn och elever. Här delar vi med oss av vårt eget arbete, inspireras av varandra, hittar nyheter och växer i våra uppdrag. Innehållet byggs upp av oss alla tillsammans. Och det är faktiskt vad det handlar om. Och jag vill också säga här nu att vi, när vi pratar om vi, så pratar vi inte om mig och Agneta, utan vi pratar om alla vi i utbildningsförvaltningen. Och lite grann under den här presentationen så kommer vi nog att vända oss till alla oss, för vi ser att vi har en del beröringspunkter. Vi försöker sprida någonting som vi tycker är väldigt bra. Alla vi som är med här, tror jag. På olika sätt försöker vi sprida det vi har som är bra för att skapa utveckling och likvärdighet. Något som kan vara bra att veta om Växjö kommun, tycker jag, om man inte är så hemskt bekant. Här finns 20 000 barn och elever i våra verksamheter. Det är 7 000 personer som jobbar i kommunen som ett jämförvärde. 3 000 av dem jobbar hos utbildningsförvaltningen. Ja. Vi klickar vidare, tror jag. Ja, det gör vi. Hur man nu gör. Nej, men jag där. Eller måste jag så? Ja, här. Så. Vi utvecklas hela tiden. Precis. Jag vill göra en liten tillbaka, historisk tillbakablick här. Pedagog Växjö har varit på tapeten i knappt 6 jordsnurr. 2017 så började man titta på att det faktiskt fattas ett ställe att dela och inspireras. Man kan inte dela med sig över gränserna. Och då menar jag att inom skolor är man ofta väldigt duktig på att fortbilda sig och dela med varandra. Men mellan verksamheter är det svårare. Vi har inte riktigt någon yta för det. Man såg också ett lite större behov av att dela med sig så att det syns utåt. För ni vet ju alla säkert hur det ser ut med lärartillgången och framförallt framåt. Så här behöver vi också ha ett litet... Ja, vi behöver att fler människor får upp ögonen för hur himla roligt det är att jobba pedagogiskt på olika sätt. Det började då 2017 med att föregångaren till mig gjorde studiebesök bland annat i Malmö som driver Pedagog Malmö och Malmö delar och i Göteborg. Det blev ett beslut. 2018 kom jag hit. Det togs fram ett projektdirektiv förstås och vi startade projektet med att bygga sajten och skapa referensgrupper och börja göra ett innehåll. 2019, precis i början, efter 9 månader, så var det dags för en sjösättning av den här sajten. Och då hade vi 10 artiklar och lite filmer och några bloggar och så vidare. Vi började ganska litet, men någonstans behöver man ju börja, eller hur? 2020 blev ju en väldigt
aktiv del av ett nationellt nätverk som heter Pedagogsajter Sverige, som vi fortfarande är del av och jobbar mycket med och inspireras av, delar idéer och tankar och sådär. Och det här nätverket består av omkring 15 sådana här sajter fördelade över Sverige. Kanske inte nödvändigtvis rättvist fördelat, men det är vissa kommuner satsar lite mer och andra inte så mycket, så det ser lite olika ut. Ja, vad jag ska säga är också att sedan 2019 har vi förstås framförallt fokuserat på produktion. Det är det viktigaste för oss, att vi får upp antalet artiklar och ämnen vi berör i de artiklarna och filmerna vi gör. Och likadant att vi har en spridning så att många, de allra flesta, ska hitta någonting som tilltalar dem. 2021 så utökade vi sajten med en avdelning som vi kallar för stöd. Och där ska man hitta just sådant som kan vara nyttigt att ha med sig in i klassrummet. Det har vi till exempel digitala resurser och ibland sånt som är vägledande, en väg in för att hitta vägledande material när man som lärare sitter ute på skolan och inte har så lätt att hitta rätt. Det här hänger också ihop med att vi har inte så lätt att nå fram till lärarna faktiskt om vi inte går via rektorer. Och det kan också vara en lite skumpig väg. Därför att våra lärare jobbar i Google-miljö och det gör inte resten av kommunen. 2021 startade vi också en podd som heter Nyfiken på ledarskallar. Och den vänder sig till ledare i vår organisation just i syfte att de ska kunna ta hjälp och stöd av varandra i större utsträckning, att de inte ska bli så ensamma i sina roller. 2022 tycker vi, det har ju bara halva året gått än så länge, men vad vi ser nu är faktiskt en allt större delaktighet och det är vi ju jätteglada för. Vi märker att pedagoger ute i alla verksamheter hjälper till och bidrar och beskriver hur det är att vara förstelärare just på min enhet eller hur gjorde vi när vi hade det här temat på förskolan och så vidare. Och jag ska säga det också att vi riktar oss, det är lite olika pedagogsajter, men vi riktar oss till de som jobbar pedagogiskt med barn från 0 till och upp till gymnasie och student. Så det är vårt område kan man säga. Jag tänker att vi kan säga någonting om den strategi som vi följer, för att här kommer vi in på viktiga saker för oss. Och det här har egentligen legat fast ända sedan projektdirektivet 2017. Pedagog Växjö ska bidra till pedagogisk utveckling. Och Pedagog Växjö ska också stödja processer som leder till ökad likvärdighet och måluppfyllelse. Det här är såklart vår strategi i korthet, men just det här med likvärdighet är någonting som vi håller väldigt, väldigt högt, därför att vi har geografiskt ett stort område som vi täcker och det ska inte vara skillnad om man bor i Lilla Lammhult som ligger nästan 3 mil härifrån kan man nog säga, eller om man bor inne i centrala Växjö. Så det är någonting som är jätteviktigt och det kan ju spegla av sig också, tänker jag, på hela landet. Att vi finns här ska ju inte betyda sig nu i en digital värld, utan all kunskap borde kunna närma sig våra elever, liksom alla elever i Sverige. Och det i sin tur, tänker vi, kommer att leda till en högre måluppfyllelse. Mm. Men vi kanske vill titta lite på vad det här egentligen innebär. Ja. Nu bara beskriver jag den här sajten. Ska vi se vad som den här strategin betyder i praktiken. För som vi sa det, så är ju Pedagog Växjö en öppen sajt för alla. Och den, i och med att den är öppen för alla, så är det ju också så att vi fungerar ungefär som ett fönster för kanske potentiella Växjöbor. Så att den har ju en dubbel funktion. Och det är ju då viktigt förstås, som allting annat, att vi är en trovärdig och säker källa. Att det här är läst och korrigerat, och det är ju vi två som gör det. Sen har vi
som du sa Anna, mycket större delaktighet nu än vad vi hade när vi startade. Samtidigt så vill vi också, förutom att det ska vara en säker trovärdig källa, att det ska bli något slags vattenhål där man kan mötas och dela med sig. Men så här är det ju då, första sidan ser det ut. Vi har lite bilder från verksamheten. Och sen har vi då överst 3 stycken artiklar. Eller det kan vara blogginlägg också, men det är texter som är de nyaste. Så idag har vi med sikte på att skriva bättre på engelska. Det är en artikel och sen har vi ett blogginlägg från mellanstadielärare i Lammhult faktiskt. Och sen har vi bokrecension och de här bokrecensionerna skriver inte du och jag Anna, utan det är skolkuratorer, lärare, förskollärare överhuvudtaget i organisationen. Mm. Så startsidan ser ut så här, sen kommer det lite fler texter här nere. Och längst ner finns den här texten som vi pratade om, vad Pedagog Växjö handlar om. Här har vi en karta med sökartiklar via Google-karta. Den här kartan och, nu åker jag upp här en bit, det här förstoringsglaset är då ett sätt för att om man nu kommer in här och vill söka en specifik skola, hur ser det ut i Högstorp till exempel, så kan man antingen söka givetvis via den sökfunktionen eller kolla på kartan. Och det blir också ett tydligt bevis på var vi har varit någonstans. Och vad har vi då gjort då sedan vi startade? Ungefär 400 artiklar är skrivna. Vi har filmer, bokrecensioner som jag sa, och vi har en podd. Och här i den här menyraden kan man antingen gå vidare och titta på det som finns, antingen via ett tema. Det kan vara likvärdig skola eller det kan vara demokrati. Här kan man gå via verksamhet om man vill titta på förskolan till exempel. Bloggarna är samlade under den där vignetten och då har vi 11 stycken bloggare från hela spektrat av varierad, från olika delar i verksamheten. Vi har fritidspedagoger och vi har lärare och förskollärare. Sen har vi den avdelningen stöd som vi kan bara kort visa. Så ser den ut, den har lite annorlunda bildutsnitt. Och här är väl den del som man inte når. Om man inte är anställd i Växjö kommun så når man inte alla delar här. För här kan det finnas något strategidokument. Så. Men allting är, den större delen är öppet. Så här kan man kolla, vad finns det för digitala resurser för lärande i Växjö. Om jag tar och söker på film så kan vi gå till den serie filmer om historiska Växjö som vi har gjort. Och det betyder att det är Anna här som har gjort tillsammans med historieläraren Olle Larsson. Som är Olles historia men egentligen allas historia. Så här har vi ju då en serie filmer. Om Bergkvara slottsruin, Inglingehög, men också om den kanske mest kända för vår ort, Kronobergs slottsruin, som har ju ett namn åt vårt län. Så här är ju de historiska filmer som vi gjorde ganska tidigt. Mm. Faktiskt. Precis. Och de här är också tillgängliga för alla. Mm. Det här är ju ett rätt bra exempel på hur man kan ta liksom stad, det här är just Växjö stads historia, det tar man också ut i andra delar och förhoppningen är att vi så småningom kan involvera fler historielärare i det här, ja. Så att det blir ett historiebruk och att det blir verkligen allas historia, att vi rör oss i hela länet, kanske till och med, inte bara i Växjö. Kalendern, det finns en funktion där, lägg till evenemang, den är ganska ny men här, den är också öppen för alla om man har ett
webbinarium, en utbildning som är god kvalitet och som kanske är platsoberoende. Eller så är den i Växjö, men det är inte alltid det. Men som riktar sig till våra pedagoger. Så kan man själv lägga in det här. Sen vi i redaktionen, huvudredaktionen, jag och Anna, tar och tittar till det och ser så att det är rätt. Så här finns det möjlighet att lägga till. Men nu är det i slutet av terminen och det är betyg och annat. Så att den är inte jättefyllig så här i slutet av vårterminen. Nu är vi tillbaka till dela, lär, utvecklas, vårt motto så att säga. Vi delar gärna med oss och vi utvecklas hela tiden och vi lär oss. Och det var ju en snabb resa kring vår sajt och vi greppar ju förstås inte om allt. Och det är inte meningen heller. Men som Anna sa i början, vi tycker att vi har mycket beröringspunkter med alla ni som är här. Att vi vill gärna sprida kunskap och goda exempel. Men vi vill också att folk hittar tillbaka. Men när det gäller oss här på Pedagog Växjö så samarbetar vi gärna. Vi svarar på frågor och vi har ju inte alla svar. Det har vi verkligen inte. Men skriv gärna i vår kalender om det är så att du har något evenemang som skulle platsa. Och är inte Pedagog Växjö den sajt som passar dig bäst så tipsa gärna andra pedagogsajter om ett arbete.